När du summerar 2015, vad vill du lyfta fram då? 2015 var ett väldigt bra år skulle jag vilja säga. Vi har en ett ordentligt lyft i försäljningen. 25% om man då för valutajusteringar. Och sen tittar man på lönsamheten, den är helt fantastisk. Vi når faktiskt 31% rörelsemarginal. Och dessutom så tar vi bort IBT då, som ju nu kommer att delas ut till aktieägarna, så når vi hela 36%. Så jag måste säga att det är ett fantastiskt år. Och sen har vi haft otroliga framgångar i Latinamerika, inte bara i Brasilien som är kanske den största framgången, men även i andra länder i Latinamerika. Generellt har det gått väldigt bra överallt egentligen. Det fjärde kvartalet visade dock en svagare utveckling. Kan du uppge de största orsakerna till detta? Ja, fjärde kvartalet, där har vi faktiskt en minskning för en gångs skull. Och det beror främst på, det är väl tre orsaker, eller fyra orsaker man kan titta på. För det första är då att Arche, vår kund i Brasilien, de har byggt upp ett alldeles för stort lager. Utförsäljningen går fantastiskt bra, men de har sedan då i, man kan säga, tredje kvartalet ett för stort lager. Och det kommer ta ett tag innan de börjar köpa i normal omfattning igen. Så det är en av orsakerna. Sen har vi också mer tekniska förklaringar, och det är att Nestlé som köper kulturer av oss för sin modersmjölksersättning. Där tjänar vi inga pengar, men de har dragit ner de inköpen på grund av att de tillverkar själva. Och det påverkar som sagt inte resultatet, men försäljningen går då ner. Sen har vi ett annat avtal som vi kallar Collaboration Agreement med Nestlé. Och där är det ju så att vi kan ta intäkter i takt med att vi spenderar pengar på kliniska prövningar, produktutveckling. Och där har takten gått ner lite så att vi fick in mindre pengar det kvartalet. Det är tre viktiga förklaringar. Sen kan man säga det att Sydafrika och Finland har inte varit i sin normala nivå. Och det är marknader där man marknadsför direkt till konsument, så det är väldigt svängigt. Vi ser redan att första kvartalet i Finland ser bättre ut, men det är väl de huvudsakliga förklaringarna till det här. Ni uppger att försäljningen i Brasilien kan påverkas av lagereffekt även under 2016. Ser ni några andra faktorer som kan påverka försäljningen negativt? Att realen har försämrats så pass mycket, 70% sedan vi skrev på kontraktet, betyder naturligtvis mycket för marginalerna för vår partner där Arche. Men vi ser en väldigt positiv utveckling när vi tittar på utförsäljningen, det ökar och det ökar starkt. Så egentligen så har det inte inneburit några större problem för oss, men estimaten var lite höga efter sommaren i 2015, så att man byggde på ett för stort lager, och det lider vi naturligtvis av nu under första halvåret. Hur länge är det svårt att säga, men det beror ju alldeles på hur utvecklingen går där. Om vi och Gaia ska lyckas visa en tvåsiffrig tillväxt även under 2016, vad är det som måste hända då? För att uppnå en tvåsiffrig tillväxt under 2016 så vill vi gärna se då att Arche kommer tillbaka och börjar köpa från oss i normal utsträckning. Men det är klart att vi har ett ganska stort antal marknader där vi ser en väldigt positiv utveckling. Axel Sjöblad och jag, vår nya vd som börjar 1 mars, han och jag var över i USA och träffade alla kunder i princip, alla stora kunder i Nord- och Sydamerika. Oerhört positiv feedback från de mötena. Vi har också hänt en hel del i Italien, i Sydafrika, byta av ägare av våra distributörer, som betyder att det blir mer större satsningar. Så jag ser ju, det behövs en hel del tillväxt i de här stora marknaderna, och det finns goda förutsättningar för det skulle jag säga. Styrelsen föreslår utdelning av IBT till aktieägarna. Kan du uppge tidpunkten för när det kan ske och ge oss en status på var IBT befinner sig? Då är det så här att IBT har kommit väldigt långt i sin utveckling av det här läkemedlet mot sjukdomen NEC. Det är ett förebyggande läkemedel. Och man har alltså fått klartecken från FDA att sätta igång kliniska prövningar i USA, och även från svenska läkemedelsverket att sätta igång en prövning här i Sverige. Det betyder att nu är det skarpt läge.
Vi är igång och försöker sätta igång de här kliniska prövningarna. Och då bedömer styrelsen att det är fördelaktigt för biogasaktieägare att äga IBT direkt. Det är lite väsensskilt från den aktivitet vi annars gör i Biogaia. Och dessutom så har man då möjlighet kanske att hitta kapital på andra källor. Och det gör ju att det här beslutet är ganska naturligt. Och tajmingen av det är så att vi förväntar oss, om det blir ett positivt besked ut från bolagsstämman, att det ska ske i slutet på mars, själva listningen. Och att nyemissionen då på ungefär 100 miljoner ska ske före mitten på maj. Kan du prata lite om era utsikter inför 2016? Vilka möjligheter och utmaningar ser ni? Vi kan ju aldrig påverka omvärlden, och krig i Ukraina har ju påverkat oss starkt, och realen i Brasilien och så vidare. Men vi har ett program som jag känner mig väldigt trygg med, och vi satsar nu ordentligt, fokuserar på att komma igång ännu mer i USA, där jag tycker jag har fått en väldigt bra början där. Vi har också ett fokus på Japan. Vi har en lite mer långsiktig fokus på Kina. Indien är en sån marknad där vi väldigt snart vill komma igång. Och dessutom så har vi ett program också där vi försöker se till att våra partners säljer alla våra produkter, eller i alla fall en stor del av våra produkter, inte bara en eller två. Det visar sig att där vi säljer en stor del av vår produktlinje så når vi ett bättre totalresultat. Så det är något av det vi vill göra för 2016.